Hej Martin! Tjena! Har du tid? Ja, visst. Jag tänkte fråga dig ett par saker här. Kan du nämna tre saker från idrotten som man kan dra nytta av och använda för att utvecklas i sitt arbete? Oj, tre saker. Ja, då får jag säga målsättning först. Att ha ett tydligt mål, det är extremt viktigt. Oavsett om det är ett yrke eller en idrottskarriär. Och man brukar säga att en målsättning, det skapar en drivkraft, en inre låga motivation. Man kan planera hur det här målet ska uppnås. Så att det leder till utveckling. Man brukar prata om smarta mål. S:et står för att det ska vara specifikt, tydligt. Det ska vara mätbart. Det ska vara accepterat. Det ska vara realistiskt såklart. Och så tydligt och gärna tidsbundet. Och har man alla de här parametrarna med, då brukar man nå det här målet väldigt ofta, eller har lättare att uppnå i alla fall. Mm. Så målsättning, det var ju lite löst att du stod här och frågade, för jag hade ju faktiskt en lapp där som det står tydlig målbild på också. Ja, då får jag nog säga det här som nummer två då. Våga misslyckas på det här då. Och lära, oj, jag blåser det här. Och lära av sina motgångar. Och jag skulle vilja säga att det är en av de absolut viktigaste egenskaperna faktiskt, att våga misslyckas. För när jag tittar tillbaka på min egen karriär, så är det just de här gångerna i livet när man faktiskt har stött på hinder och motgångar. Det är det som har format och utvecklat den allra mest. Och en del människor, de undviker de här situationerna. De går i sin trygghet och slår den där säkra passen, träning efter träning, match efter match. Det kommer aldrig vara utvecklande. Jag såg bland annat i min egen idrottsbrottning, jag såg att de här som inte vågade pröva nya kast på träningen, de stagnerade, de utvecklades inte. Men de här som slog dit sig själva, de hamnade under. Men de fortsatte nötte på, och efter ett tag så började greppen funka mer och mer. Och till slut så blev de så bra på de här nya greppen som de kunde göra på alla i stort sett. Och det formar framgång, oavsett om det är ett yrkesliv eller en idrottskarriär. Att våga misslyckas, våga pröva. För det kommer att forma er. Så inga fegisar här. Och sen det tredje då, det är hårt arbete. Ska vi lyckas med saker och ting, så måste vi jobba hårdare än de andra. Vi måste vara noggrannare än andra, smartare än de andra. Varför ska vi bli bättre än alla andra om vi gör exakt samma saker? Vi kan ha lite genetiska förutsättningar om vi har tur, men troligtvis inte. Och i den idrotten jag kommer ifrån så krävde det sig såklart väldigt hårt arbete. Men samma sak i vårt yrkesliv, i näringslivet, så måste vi jobba lite mer, lite hårdare, lite smartare som jag säger, för att nå lite längre än de övriga. Ja, har du något gammalt minne från idrotten när vi kopplar ihop det med hårt arbete? Och jag har många minnen, men jag har bland annat ett minne när vi pratar hårt arbete. Och det var, vi var i Ukraina på träningsläger, Alushta. Och på det här lägret så skulle vi göra en utmaning så att träna. Och det var alldeles tyst i hela truppen ett par dagar innan i den ukrainska truppen. Och vi svenskarna förstod inte varför det var så kuslig stämning. Men då fick vi reda på att vi skulle ta oss upp på toppen på ett högt berg, på ett tid, utan mat, utan dryck. Och det här gjorde de var fjärde år. En riktigt, riktigt tuff utmaning, också till viss del farlig. Det var över 40 grader värme den här dagen och alla skulle ta upp till toppen. Vi sprang iväg och det blev lite grupperingar och sådär. Och efter vi hade sprungit i kanske en 3 timmar i den här värmen, så kände jag, herregud, jag kommer vi verkligen klara den här värmen? Det var så otroligt hänt. Och det slutade med att vi grabbarna, jag hamnade med en grupp ukrainare, vi var 5 stycken. Vi såg ett litet hus, vi knackade på, det var ingen som öppnade, och vi sparkade in dörren där till slut. Tar oss in och ser en balja med grumligt gammalt skitigt vatten. Jag vet inte om det var något skurvatten. Där alla dyker ner i den här baljan och börjar dricka det här vattnet. Vi har ingen aning om vad det var för något skitigt vatten då. Men för att kunna överleva såklart. Och sen kör vi vidare. Och ungefär 20% tog sig upp till toppen den här dagen. När vi kom tillbaka så var vi helt utmattade. Man hade nästan fightats för sitt liv, kändes det då. Men just för det här, för att bygga mental styrka, för att vi skulle ha med oss det här till VM, OS och så vidare. Och sen var det ju flera i truppen som blev sjuka efter det här, så det kanske inte var den smartaste grejen så. Men just för att bygga karaktär, det är hårt arbete när vi utsätter oss utmaningar. Det är det som också formar oss. Perfekt. Tack så mycket för allt och lycka till i fortsättningen med allt. Tack.